Hallå, Vicente. Du, förresten, är det okej om jag röker? Alltså, är det okej om jag tänder en cigg? Hallå? Ja, det är okej. Hej, jag heter Chante Roni och jag är skådespelare. Mina uppsatser från högstadiet håller på att falla i glömska. Men tillsammans med er lyssnare vill jag blåsa nytt liv i dem. Det här är berättelsen om ett annorlunda möte. När jag kliver in i tågkupén sitter redan en man i 30-årsåldern där. Hans rödlätta hår gnistrar i solljuset och han har en utmärkande tofs i luggen. Timmarna går och ju mer jag granskar främlingen desto mer känner jag igen honom. Du får ursäkta att jag bara stirrar och stirrar, men jag har sett dig tidigare. Åkte du på språkresa till England när du var 15? Nej, svarar mannen lugnt samtidigt som han fortsätter att titta ut genom fönstret. Men jag har sett dig tidigare, det är jag säker på. Är du kändis eller? På sätt och vis svarar mannen och vänder sig om och ser mig i ögonen. Tintin, utropar jag. Vad fan, det är ju du, Tintin. Nej, svarar mannen lugnt. Jag är inte Tintin, men jag är väldigt, väldigt lik honom. Är det okej om jag tar en bild? Nej, svarar Tintin. Det är inte okej. Förlåt, jag bara tyckte att det vore en rolig grej att visa upp. Nej, det är kanske en rolig grej för dig, men inte för mig som är lik Tintin. Det blir dålig stämning och timmarna går. Och i Avesta Krylbo kliver kapten Haddock på. I Gävle, Dupontarna och i Mellansel plockar vi upp Milo. Och till slut kan jag inte hålla mig och jag reser mig upp. Alltså jag måste få ta en gruppbild för det här är helt sjukt. Jag är ett stort Tintin-fan och jag skulle verkligen vilja dela med mig av det här minnet till andra. Nej, det är inte okej, säger kapten Haddock och trycker upp mig mot väggen. Det är inte okej för mig som är lik kapten Haddock. Ja men vänta nu, alltså är ni på väg till någon fest? Ska ni fira någonting? Vad är det som håller på att hända? Då trycker Tintin ner mig på golvet. Melo kopplar ett grepp med sin käft runt min pung. Och Dupontarna sätter sig på varsin av mina armar. Och jag är totalt orörig. Och Tintin väser i mitt öra. Det är inte som du tror, lille vän. Att vi som är lik Tintin samlas en gång per år. Åker upp, läser högt ur böckerna och festar. Det här är en ren tillfällighet. Jag känner inte de här människorna, okej? Okej, säger jag. Det är en ren tillfällighet. Men det är väldigt, väldigt speciellt för mig. Vi återtar våra platser och när Castafiore kliver in i Uppsala blir jag tyst. Jag vill inte ens kommentera det. Det här är ett minne för livet men jag har inte kunnat dokumentera det. Alltså jag saknar fortfarande ord. Du kan dra ner pianot nu. Det är sant! Ja, och när jag läste upp det för klassen, ingen jävel trodde mig, men jag har gjort efterforskningar. Det visade sig så att han som har ritat Tintin härmade skandinavier och du är Rastapopoulos upp i dagen. Ska se vad fröken tyckte då. Du har livlig fantasi, Chanti. Det här känns högst osannolikt, men du får en tvåa för ditt målande berättar. Vadå livlig fantasi? Jag såg det jag såg! Okej, Chanti, du sluddrar lite grann i mitten, så jag skulle vilja... Du ska gå ut och hämta en stor sopsäck, för jag har fimpat här på mattan. Och någon måste städa upp det. Eller ska jag behöva köra upp fimpen i röven på dig, va? Nej, jag ska gå och hämta den här skogen.